Hei, og velkommen tilbake til min kanal. Eller velkommen til min kanal. Hvorfor ser jeg tilbake hele tiden? Å, det vel for at jeg tilbake, kanskje. Men i dagens video tenkte jeg gå igjennom lite av saker som jeg har kjøpt på sistone. Innan jeg har vært sjuk så var jeg på normal og har fått hem från Apotea och Kicks. Jag väntar också på ett paket ifrån Makeup Mecca, men jag har förtjänat. Och jag har ju inte gjort videor på ett tag, men jag tänkte att jag saknar det lite, så jag tänkte börja igen efter mitt lilla uppehåll. Jag har massa saker att testa och jag tänkte att jag kanske skulle göra en video och visa alla liksom sminkprodukter jag har att testa. Och sådär. Ansiktet har gjort uppror som jag berättade i videon alldeles, eller alldeles nyss, föregående video. Så under smink är jag ganska röd och irriterad, eventuellt inflammerad. Så om ni inte har lagt sig efter jul och nyår så kommer jag att ringa läkaren helt enkelt. För nu har det gått alldeles för lång tid från reaktionen till att det ska bli bra, tycker jag själv. Men åter till dagens video så blir det en liten haul av olika slag. Ja, den dagen jag beställde det var väl runt Black Friday från Apotea. Jag skulle beställa någonting, jag kommer inte ihåg vad det var. Men då köpte jag i alla fall en ansiktsmask. Jag beställde två, men en har jag använt. Så den kommer väl emptis sen. Så den har jag kvar då, Garnier. Var 25% på Garnier. Och allting jag visar i videon så länkar jag så gott det går. Normalt kanske jag inte kan länka själva specifika produkter, men resterande. Ja, och sen köpte jag två stycken handkräm. Jag älskar handkräm. Och kroppskrämer. Och lite allt möjligt. Så de köpte jag i... Vad är det? Ja, avokado och koka. Kan inte prata. Så. Och sen från Kicks beställde jag denna foundation. Jag har haft den förut. Tyckte den var bra. Bra färg och sådär. Det är inte den jag har på nu. Men ja, den köpte jag. Just det, jag beställde en sån här Black Friday Mystery Bags från Makeup Mecca. Så det fick jag hem massa olika. Så det, men jag visade en annan video. Och det blir ju som sagt kanske lite visa videos nu innan jag kan börja testa saker. För jag är lite försiktig med mitt ansikte just nu. Ja, det var från Kicks. Och så vidare till Normal. Då är min gamla tråkiga deo som jag jämt har Rexona. Sen två stycken ansiktsmasker. Visa in ett tag. Då är det återfuktande ansiktsmask från Pure & Care och en niacinamidmask från Pure & Care. Ansiktsmasker går alltid upp när man har sin lilla spasen då. Och så en till handkräm från Sens. Jag måste sluta köpa handkräm. Då står det apricot och blueberry scents. Ja. Och sen köpte jag de här två shampoo och balsam. Kul att prova. Vet inte vad de heter ens. Monday heter de. Och sen, det här var ju jätteonödigt att köpa mig, men jag såg dem och jag förklarade. Jag har ju haft en sån här, det är en skrubb. Jag har haft den i aloe vera, tyckte jättemycket om. Och nu fanns den i kokos. Och då köpte jag ju även, vad heter det, body butter. På Normal. Så det har jag köpt. Och sen väntar jag ju på... ja, sen väntar jag ju på... Vad heter det? Makeup Meccas beställning. Också. Ja, men det var dagens video. Så får jag tacka att ni tittade.
Da glöm inte att prenumerera så ses vi I nästa video. Hejdå!